Tjena! Kom ihåg att vi ska jobba med återbruk på slöjden. För att vi ska kunna göra klart de fina lampetterna så måste ni ta med er konservburkar till nästa slöjdlektion. Det ska bli reflektor och ljushållare. Vad bra, nu fick vi det sagt. Nu är det ingen elev som glömmer att ta med sig burkar.